Men eftersom jag inte kom underfund med någonting började jag istället läsa en broschyr om Suldavien som vi hade fått. Svarta pelikanens kungarike. Lät ju rätt spännande. Jag läste om Suldaviens otillgängliga läge i bergstrakterna i östra Europa och att hela landet inte har fler invånare än Stockholm. Huvudstaden med 122 000 invånare heter Klopp, likadant som restaurangen där jag åt. Landets historia är rätt brokig och likaså invånarnas sedvänjor och dräkter som tack vare isoleringen har levt kvar ända in i våra dagar. När de nu har fått flygförbindelser kan de erbjuda fler sevärdheter än de flesta andra trakter. Det såg man inte minst på broschyrens alla färggranna bilder. Bland annat fäste jag mig vid en praktfull spira med en gyllene pelikan på toppen, och den hade ju sin särskilda historia. När kung Ottokar den fjärde på 1300-talet blev anfallen av en upprorsmakare försvarade han sig med spiran. Och eftersom den hade räddat hans liv gjorde han den till det främsta tecknet på kungamakten. Den som förlorade spiran skulle drabbas av olycka och inte vara värdig att regera. Och ända sedan den tiden far varje år kungen i kortege genom staden med spiran i handen. Utan den har han alltså enligt traditionen inte rätt att regera. Och det påminns folket hela tiden om genom några rader av kungsången som betyder ungefär: gläd dig, Suldaver, det här är vår kung, det vittnar hans spira om. Ja, det var faktiskt en väldigt intressant broschyr. Men så småningom hade jag läst ut den och började grubbla över professorn igen. Han hade fortfarande inte rökt en enda cigarett, fast han var kedjerökare när vi träffades. Och synskärpan utan glasögon var otrolig. Det här kunde vara en bedragare. I så fall var han säkert maskerad. Jag bestämde mig för att rycka lösskägget av honom i Prag och låta arrestera honom. I trappan från planet låtsades jag snubbla och tog tag i skägget. Aj! Oh, förlåt, förlåt, jag är verkligen ledsen. Jag missade trappsteg. Det gör ingenting. Professor Coleridge, specialplanet väntar där borta. Det var alltså inget lösskägg. Glasögonen då? Han var kanske inte närsynt utan ålderssynt. Och du ser många bra på håll utan glasögon. Rökningen då? Han kanske kunde låta bli när han ville. Eller hade slutat röka helt enkelt.